Välkomna att fira gudstjänst tillsammans med oss i Nättaby Hassle församling. Idag på fastlagssöndagen är vi i Hassle kyrka och temat för vår gudstjänst är kärlekens väg. Vi lyssnar till kyrkans klockor som ringer samman och därefter sjunger vi psalmen 135. Se, vi går upp till Jerusalem. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Gud är alltings ursprung och mål, skapar och omsluter världen med nåd. Löftet om förlåtelse bär genom tiderna, därför ber vi. Barmhärtige Gud, förlåt mig mina synder. Möt oss med din nåd. I Jesu Kristi namn. Amen. Gud älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och i den helige Andens namn. Amen. Låt oss tacka. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Gud, som genom Kristus har försonat världen med dig själv, låt din goda vilja bli synlig för oss. Ge oss kraft att gå lidandets och kärlekens väg. I Jesu namn. Amen. Så ska vi lyssna till dagens episteltext som är hämtad ifrån första Korintierbrevet. Om jag talar både med människor och änglars språk men saknar kärlek, är jag bara ekande brons, en skrällande symbol. Och om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen, och om jag har all tro så att jag kan flytta berg, men saknar kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger, och om jag låter bränna mig på bål, men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåvan, den ska förgå. Tungotalet, det ska tystna. Kunskapen, den ska förgå. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer, ska det begränsade förgå. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn. Men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och störst av dem är kärleken. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Love and light, kärlek och ljus. Alltså var det tänkt att ljusfesten skulle heta. Men namnet visade sig vara upptaget. Det var varumärksskyddat. Kärleken var alltså upptagen.
Så när staden skulle fira ljusfest mitt i vintermörkret fick namnet bli drömljus istället. Drömmar och visioner för stadens invånare skulle istället uppmärksammas. Kärlekens väg är temat just idag, fastlagsöndagen som inleder fastetiden. Vi i kyrkan har ju redan sedan 2000 år tillbaka patent på de båda orden, kärlek och ljus. Två centrala ord i vår kristna tro, men också i många andra religioner. Kärleken övervinner all ondska, ljuset besegrar mörkret, alltid. Det finns en saga om en pojke som har en magisk stav. När han trycker på en knapp slungas det ut en ljuslåga som äter upp mörkret. Sakta men säkert slukar ljuset mörkret, så blir världen plötsligt en tryggare plats att leva på. Om då så bara är den ombonade sängen i barnkammaren, där barnet en stund leker ljusets krigare mot mörkret. Så tänker jag att den plats som vi bor på ska kännas en kväll när man firar ljusfest, som ett tryggt rum av ljus och gärna också mycket värme och kärlek människor emellan. Idag den 14 februari firar vi Alla hjärtans dag. En dag som handlar om människors kärlek. En dag som vi uppmärksammar med att ge bort lite blommor, choklad eller något annat för att uppmuntra de vi tycker om. Kramarna, ja, de får vi vänta med ännu en tid. Här på Hassle har några av barnen i våra grupper gjort fina hjärtan med sina tankar kring den här dagen. Kärlekens väg är alltså kyrkans tema idag. En söndag då vi inbjuds att rikta vårt inre mot det allvarliga men ändå glädjerika budskapet om den kärlekens väg som Jesus vandrade för vår skull. Fastetiden kan för oss bli ett tillfälle då det finns större möjligheter än annars att med sin egen kropp, med sina egna sinnen, leva sin tro. Här finns inte bara visionerna och drömmarna, utan tron blir konkret och verklig. Det handlar om blod, om kärlek, om liv och smärta. Ja, det handlar om livet. Kärleken är mönster för allt liv. Oavsett vad vi har för erfarenhet av kärlek, så är vi alla indragna i ett nätverk av relationer. En väg som kan vara gles eller tät, snårig, tovig eller välordnad. De sköra trådarna kan ha brustit på sina ställen, vara omsorgsfullt lagade eller till och med avslitna. I den här väven av relationer i kärlek, eller brist på kärlek, ja, där finns vi alla. Den väver sig inte själv. Får den leva sitt eget liv, så blir det som det blir. Alla relationer behöver underhållas. Det kan vara ett styvt jobb att laga och lappa, och ibland till och med kanske klippa. Varför inte ta med och ta ett steg bakåt, betrakta väven på avstånd. Hur ser den ut? Vilka finns i min väv av relationer? Hur vill jag att den ska se ut? I Martin Lönnebos frälsarkrans, tidigare biskop i Linköping, finns det två stycken röda kärlekspärlor. Jag tänker mig att den första pärlan, den innesluter alla mina relationer. Där finns mitt kärleksuniversum med all glädje och smärta och allt vad det innebär.
all kärlek jag får ge och ta emot. Den andra pärlan står för Guds utgivande kärlek. En kärlek som strömmar genom mig så att jag också kan ge den vidare. En hjälp att orka när inte människor kan stötta och bekräfta. Det är inte heller enkelt att ta emot kärlek, varken från människor eller från Gud. Jesus, han levde för oss, och när Gud gick kärlekens väg så gick han den för oss. Hur vi än går, var vi än rör oss, hur trassliga eller snåriga våra kärleksvägar är, hur mycket vi än behöver nysta i våra kärlekstrådar, så är alla steg som vi tar beträdda före oss av honom som burit allt en gång för alla. För mig är det en tröst att veta att Gud själv, Jesus själv, en gång innan jag ens var påtänkt eller född, axlade mina bördor, min tyngd och min skuld. Vi behöver inte bära detta ensamma. Det är buret, det är gjort. Kärlekens väg är redan ingången, upptrampad och öppen. Och där strömmar kärleken emot oss, och vi får bara ta emot så gott vi kan. Så kan också vi, du och jag, både bli burna och bära, både ge och ta emot. Amen. Vi får en stund för reflektion. Låt oss tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstigen igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen.
Vi samlar våra tankar i bön. Gud, tack för att du älskar din värld och alla människor. Hjälp oss att uppleva din kärlek. Tack för att du gör den synlig i varje blomma och i varje leende. Vi ber för alla på jorden, för oss människor som ofta glömmer att vi är älskade av dig. Sänd budbärare i världen som berättar att du älskar varje människa. Hjälp oss, kärlekens Gud, att göra vår församling till en miljö där alla känner sig uppskattade och sedda. Ge oss glädje i att bry oss om varandra och fråga efter varandra. Ge oss klokheten att lämna varandra i fred när det behövs. Gud, tack för att du går vid vår sida på kärlekens väg. Tack för att vi aldrig är ensamma. Hjälp oss att tänka gott om oss själva, så som du tänker gott om oss. Hjälp oss att tänka gott om andra, så som du tänker gott om dem. Gud, vår kyrka vilar vi i din kärlek och i försoningen som din son Jesus vann för hela mänskligheten. Vi ber för den världsvida kyrkan och för kyrkan i vårt eget land. Vi ber för alla oss som du kallat till tjänst i vår kyrka. Låt kärleken prägla allt vårt arbete. Gud, vi ber för alla ensamma och sjuka. Vi ber för alla som bor i länder med krig, förföljelse och fattigdom. Låt kärleken också ta sig uttryck i att vi delar med oss till årets fastainsamling för ACT med temat Vi lever alla under samma himmel. Gud, i allt vårt arbete och i all vår tjänst vilar vi i din kärlek. I Jesu namn. Amen. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Tack så emot Guds välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred. I Faderns och Sonens och i den helige Andens namn. Amen. Sjunger vi psalm 45.
Vår gudstjänst närmar sig sitt slut. Vi tackar er som varit med oss idag. Fastlagssöndagen innebär upptakten för årets fastinsamling för ACT Svenska kyrkan. Och temat är Under samma himmel. Coronapandemin tvingar miljoner människor att leva i extrem fattigdom och hunger. Men tillsammans kan vi göra skillnad. Och din insats behövs nu mer än någonsin. Tack för att du swishar din gåva. Så avslutar vår kantor Kristina med orgelmusik.